Den studie mitt fokus inom forskningen ligger alltså på njurar, och mitt doktorandprojekt fokuserar egentligen mest på tidig diagnostik av kronisk njursjukdom hos hund. Men den studien jag ska presentera idag är den första i mitt doktorandprojekt, och det är lite mer om förekomst av njursjukdom generellt i hundpopulationen som kommer att se. Njursjukdom. Njursjukdomar kan lite grovt delas in i akut och kronisk njursjukdom, och båda typerna drabbar våra hundar. Den kroniska formen, eller de kroniska formerna, kan även ytterligare delas upp i antingen att de är progressiva, det vill säga framåt fortskridande, så att skadan i njuren har liksom kommit in i en ond cirkel och funktionen kommer successivt bli sämre och sämre fram till att det inte längre är kompatibelt med liv. Och det är den situationen vi oftast är i med våra patienter när vi diagnostiserar kronisk njursjukdom hos dem. Sen finns det vissa individer som har också en icke-progressiv variant där skadan eller defekten finns i njuren, men den finns och ligger still där så att säga och ställer inte till med så mycket problem. Det är mer ovanligt att vi hamnar i den situationen i kliniken. I sena stadier av både akut och kronisk njursjukdom så kan vissa av symptomen vara likartade. De kan börja dricka väldigt mycket, de kan vara illamående och kräkas. Och i de kroniska formerna så kan man ofta se avmagring. Så det är ofta ganska tydligt. Men både gällande akut och kronisk njursjukdom så har vi tidigare stadier som är mycket svårare att diagnostisera. Och det beror dels på att de här djuren ofta inte visar några tydliga sjukdomstecken ut oss. Så att ni som djurägare kanske inte upptäcker att hunden har sjukdomen. Men det beror också på att vi i kliniken, när vi har hunden eller katten framför oss, så har vi så pass trubbiga diagnostiska metoder idag att vi inte så lätt upptäcker, i alla fall inte alla former, tidiga former av varken akut eller kronisk njursjukdom. Och det är lite grann av ett problem, därav mitt forskningsprojekt bland annat. Det är ju de här tidiga stadierna vi gärna vill hitta våra patienter, för där har vi ju största möjligheten att faktiskt göra någonting behandlingsmässigt som spelar större roll mot slutet. Speciellt när det handlar om kronisk njursjukdom, då handlar det ju mest om att liksom göra livet så bra som möjligt tills att man känner att det inte är okej längre. Och det är inte riktigt där vi vill vara. Vi vill vara någonstans tidigare och försöka bromsa det här fortskridandet som pågår. Hur vanligt är problemet då? Hur ofta ser vi akut och kronisk njursjukdom hos hund? Ja, om man börjar leta i litteraturen efter siffror på förekomsten av akut njursjukdom hos hund, då får man leta väldigt länge. Och hur länge man än letar kommer man i princip inte att hitta några sådana siffror. Däremot när det gäller kronisk njursjukdom så finns det estimeringar gjorda i olika hundpopulationer på förekomst. Och då beror det ju lite på den utvalda populationen man har tittat på, hur stor procent har njursjukdom av dem. Har man lite äldre hundar så får man ett lite högre värde på antal hundar i gruppen som har kronisk njursjukdom, som det handlar om i de här fallen då. En typ population man tittar på kan vara hundar som har kommit in till ett visst djursjukhus det senaste året till exempel. Hur många av dem hade kronisk njursjukdom? Så att det finns lite olika siffror på det här i litteraturen. I textböcker och liknande så har man ofta kommit fram till konklusionen att man tror att en realistisk siffra för kronisk njursjukdom i den generella hundpopulationen ligger runt 1%. Det vill säga en av 100 hundar går att ha en kronisk njursjukdom. Mått som är till större nytta av oss när det gäller förekomst av sjukdomar är incidens och mortalitet. De här två måtten är inte beroende på av om sjukdomen är akut eller kronisk. Det spelar ingen roll, utan det man tittar på är hur ofta den inträffar, vilket ger oss ett bättre mått. Incidensen talar om för oss i en från början frisk population av hundar, hur många fall, nydiagnostiserade fall av njursjukdom får vi per tidsenhet i en grupp. Medan mortaliteten på motsvarande sätt talar om för oss hur många hundar i mitt fall då dör till följd av en viss sjukdom under en viss tidsenhet. De här måtten skulle som sagt vara användbara för oss, både i kliniken och i avelsstrategier och sådana saker, men de är tyvärr inte kända för hund. Eller var inte kända för hund, kanske man ska säga.
Denna typ av information är viktig, säger jag. Varför då, kan man fundera på. Om man tar som ett exempel ärftlig njursjukdom till exempel. Om man vet att man har en ärftlig njursjukdom i en ras och vill bli av med den. Första steget till att utrota en ärftlig sjukdom i en ras är ju att upptäcka att den faktiskt finns där. För det kan ju finnas sjukdomar som man faktiskt inte känner till. Det är också av nytta för oss i kliniken när vi har en patient framför oss. Vi har en patient av en viss ras och vi letar efter ledtrådar till vad den här patienten lider av. Så är det klart att det hjälper oss att veta att i just den här rasen så förekommer den här och den här sjukdomen i lite högre grad än i andra raser. Och kommer man lite längre så man kanske upptäcker en ärftlig sjukdom i en ras och också listar ut lite grann om hur den nedärvs, så är det, kan det vara till hjälp i planering och avelsstrategier. I Sverige så har vi en unik förutsättning att utföra den här typen av epidemiologisk forskning eftersom så stor andel av våra hundar är försäkrade. Och ungefär hälften av våra försäkrade hundar finns i Agrias databas. Och det är information från den här databasen, då Agrias databas, som ligger till grund för studien som jag kommer att presentera. Målet med vår studie var alltså att använda information från Agrias databas för att försöka få fram siffror då för incidens och mortalitet till följd av njursjukdom i en stor hundpopulation. Och här har vi slagit ihop akut och kronisk njursjukdom för att det är svårt att i databasen säkert säga vilket som är vilket. Ett delmål i studien var också att undersöka ifall det nydiagnostiserade antalet fall av njursjukdom i den här populationen ökade med tiden eller möjligen minskade, eller om den låg ungefär likadant under åren 1995 fram till att det blev 2007. Så egentligen är det 2006 som är det sista hela året i studien. Varje år som en hund är försäkrad så bidrar den med ett riskår i databasen. På engelska kallar man för dog year at risk, och det är anledningen till att förkortningen blir DYAR då. Och vi tittade på hundar i två olika försäkringsgrupper. Dels i en veterinärvårdsförsäkring där vi då såklart räknade antalet fall av njursjukdom under de här åren. Och dels i en livförsäkringsgrupp där vi då räknade antalet dödsfall till följd av njursjukdom. Vi ville också se om det på något sätt gick att få en antydan om vilken typ av njursjukdom. Om man säger njursjukdom så innebär ju det sjukdom till följd av många olika orsaker i njurarna. Och genom att dela upp diagnoser då i olika grupper, till exempel cirkulatoriskt, infektiöst, inflammatoriskt och vidare, så tänkte vi se om det gick att få en indikation om både för hela populationen och även för de raser, de 15 raser som hade högst incidens av njursjukdom respektive högst mortalitet till följd av njursjukdom, så tittade vi även i de specifika raserna och då för att se om mönstret skulle möjligen vara olika raser, vilken typ av njursjukdom, om man kunde se det i det här materialet. Så till våra resultat. Vi hade över 500 000 hundar i båda försäkringsgrupperna. Och de bidrog då med över 2 miljoner sådana här riskår i varje försäkringsgrupp. 4390 av de här hundarna fick någon form av njurrelaterad sjukdom under de här åren. Och nästan 2000 hundar dog till följd av någonting njurrelaterat under den här perioden. Det här gör då att vi för hela gruppen, alla hundar som någon gång under den här tidsperioden var försäkrade i Agria, så såg vi en incidens på 15,8 fall per 10 000 riskår. Vi fick en mortalitetssiffra för hela gruppen hundar på 9,8 dödsfall per 10 000 riskår. Och det här tycker jag själv i alla fall är en enhet. Fall per 10 000 riskår tycker jag är lite svårt att ta in och omvandla till någonting meningsfullt i huvudet. Men det som bland annat kan vara intressant är ju att jämföra den här typen av siffror som finns gjorda för andra sjukdomar i Agrias databas. Och det här är att jämföra, siffran ligger i paritet med till exempel diabetes mellitus som fick en siffra kring 13 fall per 10 000 riskår. Atopisk dermatit ligger på 17. Bentumören nere på 5,5 och en relativt vanlig diagnos som vi också har hört om tidigare här idag, livmoderinflammation, fick en siffra på 199 fall per 10 000 riskår. Så där har man liksom någonting att ställa siffran, jämföra siffran med. Hör ni mig? Mm.
När det gäller den rasindelade siffrorna som vi tittade på, så tillät vi bara raser som hade tillräckligt många individer för att bidra med mer än 10 000 riskår till databasen att vara med i det här. Anledningen till det gör ju att man måste utesluta vissa raser tyvärr, och det känns ju tråkigt, men anledningen till det är för att minska risken för systemfel. Är det ganska få individer försäkrade ur en ras, så kan det ju vara så att de råkar vara släkt allihopa till exempel, och då får man falska siffror. Man kan inte applicera det på den generella hundpopulationen lika lätt då. Så att, tyvärr så följer en del raser bort, men av de raser som var stora nog i individantal i Agrias databas, så har vi resultaten här då avseende incidens. Och topphunden här, Bernesennen, har en incidens på 51. Det ligger ju då ungefär 3 gånger högre än den här generella medelincidensen av njursjukdom i det här materialet som låg på 15,8. Här, om man börjar titta här, så ser man en hel del raser som där det finns mycket i litteraturen om att de har njurrelaterade sjukdomar. Det gäller ju Bernesennen, Boxer, det finns flera stycken. Irish Softcoat and Wheated Terrier finns det mycket om också. Andra raser är sådana som det kanske inte finns så mycket om i litteraturen, men som det finns data till, tack vare Astrid Hoppe som sitter på fjärde, femte bänken där, om till exempel en ärftlig sjukdom som renal dysplasi, så vet vi att en del av de här är väldigt drabbade av det, även om det för vissa av dem inte finns så mycket i den internationella litteraturen heller. Men så finns det några raser på den här listan som smygits in som kanske inte liksom klassiskt känns som njurrelaterade raser då, för mig i alla fall. Yorkshire Terrier, Sheltie, Fox Terrier, Schnauzer, den stora varianten. Så det är ju lite intressant. Men vad man ska tänka på i det här materialet, så har vi ju tittat på alla typer av njursjukdomar. Det handlar inte om ärftliga sjukdomar bara, så det här behöver ju inte betyda att det finns en ärftlig njursjukdom. Det ska man ju tänka på. Om vi istället går till dödlighet till följd av njursjukdom, så är det här listan på de raser som ganska säkert eller statistiskt signifikant låg över det här medeltalet på 9,8. Och i topp här också så ser vi då Bernesennen, och här mortalitetsraten här på nästan 50, vilket är 5 gånger högre än medelmortaliteten om man slog ut det på alla hundar, som låg runt 9,8. När man tittar på orsaker till njursjukdom här då, så som man kanske kunde ha förutsett, den faktorn, den mörkblåa färgen här, den motsvarar njursjukdom av okänd anledning. Vilket vi inte är jätteförvånade över, eftersom många gånger så kräver en exakt diagnos av en njursjukdom att man faktiskt tar en biopsi, som Ingrid var inne på hjärtat tidigare. Det blir ju ganska krävande, och det är både kostnader och risker involverade med det, så det blir ju inte gjort alla gånger, och det är faktiskt inte alla gånger som det är kliniskt relevant att ta en biopsi för patientens behandling heller, så det är klart att det inte blir gjort i någon större utsträckning. Jag tycker inte det är så konstigt. Så det är den blåa här. Den som blev störst av de lite mer specifika diagnostiska anledningarna till njursjukdom, det är infektiös inflammatorisk. Vi har också metabolisk nutritionell här i ljusgrön, medfödda och neoplastiska, det vill säga tumörsjukdomar som är ljusblå här. Men jag tror att den här typen av resultat får man ta med en stor nypa salt, för det beror lite på hur man rutinmässigt skriver diagnosen på till exempel kronisk njursjukdom. Om man kallar det för kronisk nefrit, så hamnar det i den här gruppen, och kallar man det för någonting annat så kan det handla i en annan grupp, och jag tror inte att man alla gånger har så mycket information om det. Så det här är något som jag tror man får ta lite grann med en nypa salt. Men det säger ju ändå lite grann. Den här, så här stor andel av hundar misstänker man då har en medfödd anledning till sin njursjukdom till exempel. Även om man i många av de fallen säkert inte har exakt svar på det heller. Incidensen per år, den kunde vi inte se någon skillnad, ingen utveckling egentligen. Den låg ungefär lika under de här 12 åren. Några raser har vi där tikarna drabbades oftare än hanhundarna. Faktiskt inte en enda ras där det var tvärtom, där hanarna drabbades oftare än tikarna.
Och några raser med kända ärftliga njursjukdomar fanns inte med. Och varför? Ja, jag har varit inne på att det kan vara en ras där det inte fanns så många individer. Det kan ju också vara en ovanlig sjukdom i rasen. De kan vara försäkrade till stor del i ett annat bolag. Ett lite roligt exempel här är bullterrien, som faktiskt, om man går in och tittar på rasen, hade en incidens som var högre än bärnesännen. Men det var lite för få individer för att vi ska kunna lita på de resultaten. Den har faktiskt två olika kända ärftliga njursjukdomar i rasen. En begränsning med studien är att den här databasen inte är utformad primärt för att utföra forskning på den. Men den har blivit validerad av Agneta Egenvalls grupp 1998, där såg man att man hade en bra överensstämmelse avseende födelsedatum och specifika diagnoser, och en mycket bra överensstämmelse när det gäller att det står rätt avseende ras och kön i databasen. Så här har vi sammanfattningen. Incidens 15,8, mortalitet 9,8. Bärnesännen ledde, och vi såg några raser som vi inte känner igen i njursammanhang sedan tidigare, vilket inte behöver betyda att de har en ärftlig njursjukdom. Så det här är då den publicerade artikeln avseende det här. Så skulle jag vilja tacka mina medförfattare Jens Ingrid, Jonathan Elliot Hettisheim och såklart Agria djurförsäkring för access till databasen. Och forskning pågår då, klinisk forskning pågår på kronisk njursjukdom hos hund. Så om ni har en hund med kronisk njursjukdom eller känner någon som har en hund och som är intresserad av forskning, får ni jättegärna kontakta mig på den här mailadressen. Thank you.